nothing is easy, nothing is hard. No, we're just two separate souls hanging on tonight. For nothing's as easy as loving you. Draw a line, say it's here we'll meet. Now I'm half asleep, trying to close my eyes. Do a drop from high above. Now I'm on a bridge, I must let go. Do the drop from high above. With my friends and leave before the dawn. Got the blues out of my mind, but I know it won't last long. No, no, no. I'm on my knees begging you, please. Ooh, I took a little drop from the dirty well tonight. But nothing's as easy as loving you. We're just two separate souls hanging on tonight. Reconcile with my friends, say it's all okay. So I drew a comb across my head and I stand here before you. But I could die so many times without even saying yo. But don't wait for me now, I'll return into gold. La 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 la.
every set of routine I seem to forget. Den är igång. Jag tänkte att jag pratar här för att göra det mindre stelt, kanske? Jag vet inte. Men tanken är i alla fall att vi spelar låtar som vi har skrivit under dessa 3 år tillsammans. Ja, en härlig kompott av vårt allställ. Sen nu behöver jag en liten sån här... Slowly drifting through the
want to sleep too late. Who knows if it's too good? Who knows if you could dissolve and melt away? Trouble in the water deep, somewhere you can compete to give and receive. Gotta let it go lite medhörning här. Vi anropar tekniker. Jag kanske kan prata lite under tiden här. Jag får agera. Jag vet inte om det finns någon kamera som... Hej! Jag vet inte riktigt vad man kan säga då. Men teknikstrul kan hända ibland och det är helt okej. Ja, men det här är då, vi går i trean, MLP. Jag kommer inte ihåg vad Jesper har sagt redan. Men han sa inte så mycket. Vi går i trean, MLP. Musik- och ljudproduktionslinjen här på HSM. Och det här är det sista vi gör innan vi ger oss ut i den riktiga världen. Så det är lite läskigt. Men också väldigt kul att liksom kunna ha en sån här konsert tillsammans. Nu får vi lite ljud, så det är ju bra. Men vi behöver lite reverb. Reverb är jättebra. Så, är vi redo att köra? Då tackar jag för mig. Vi kör vidare. Thank you.
Oh,
Effekter, bakfylla. Yeah, all good. Då kör jag, Kåge. Before you close my eyes, I see step before.
mellansnack. Jag vet inte om det finns någon kamera, men där finns en kamera. Jag är lite långt bort kanske. Ja, vi är ganska typ halvvägs genom vår examenskonsert. Det är så här... Lokalband spelar på kafégrej och återupprepar. Vi är MLP årskurs 3 i musik- och ljudproduktionslinjen här på HSM. Ifall någon har kommit in utan att veta vad den har gett sig in på. Jag hade också blivit rädd efter Simons framträdande. Men alla är vi olika. Nej, men det var jättebra. Vad ska man säga mer? Man kan prata om att det har varit jättefint väder här i Göteborg idag. Det är alltid så kul att prata väder. Jag har hört att Stockholm har haft dåligt väder de senaste dagarna. Det är rätt åt dem. Så det är ju härligt. Jag hoppas att någon har varit ute och käkat glass, druckit öl. Är vi redo att köra? Kör Quiet Life först. It's way too busy in the city. I need a quiet place to rest my mind.
Do you feel what I feel? Is this real or is it just me? What I feel I can't say. Do you hear what I hear? Is it near or is it just me? What I hear I can't say. It feels like a long time without you I'm fine. It feels like a long time since we spoke. Well, it's been a long ride fighting the tide. We're just droplets in the rain. Is it all for show, or is it just me? What I know, I can't say. Do you see what I see? Is it as beautiful to you as it is to me? What I see, I can't say. Feels like a long time without you, I'm fine. Feels like a long time since we spoke. It's been a long ride fighting the tide. We're just droplets in the rain. Ja, jag får väl bara inse att jag har axlat den här rollen och därför ta på mig att prata lite under riggningarna. Det är alltid så konstigt när man så här pratar och man inte har någon som svarar. Jag kan svara. Tack Gustav! Hej, vad har du gjort idag? Jag har övat lite. Har du haft en bra dag? Ja, jättebra. Mysigt. Ja.
Har du någonting som du skulle vilja säga för att sammanfatta de här tre åren? Svårt. Blod, svett och tårar. Mycket tårar. Mycket det... blod. Mycket ja. Svett. Det sammanfattar det. Ja. Är vi redo eller vill du ha mer prat? Jag är redo. Grymt. Okay. So fucking strange, but I like the fact that we never change. And there's a candle in my room, and I swear it really smells like you. And I saw last night it was pretty bad, but that don't even matter, 'cause the days are long and the weekends too. Thank you.
Hur gör man med encores i streaming eran? Jo, det måste finnas encores. Går man ut, lämnar vi bild, så hoppas vi på att ni på andra sidan sitter kvar. Det är inte säkert att folk vill ha encores, vi måste kolla i chatten. Ja, just det, kolla. Hoppas chatten är lit på encore, come to Japan. Om inte jag ser 21 emojis, då går jag och ser. Det. 20 miljoner. Ja, nu ska vi spela en låt som heter Birdsong då. Den liksom gjorde vi för första gången för typ 2 år sedan. På en föreställning som handlade om några djur som åkte upp i rymden som vi gjorde. Och Jesper skrev den här jättefina låten till den föreställningen. Skrev den med min bror. Ja, du skrev det med din bror. I regniga Stockholm. Du skrev den för vår show. Crashed right into my window. Oh, the way you'd ride in the open. Crashed right into my window. Oh.
Hallå. Då har det blivit min tur att förpesta stämningen. Ja, jag kan väl prata lite om den här låten. Varför jag har, om någon ser, så har jag fusk. Jag kan inte texten till min egen låt. Den är för svår. Nej, men den här låten är väl lite... det är väl en psalm för Greta Thunberg-generationen. Det var det säljigaste jag sagt idag. Nej, men ni kommer höra. För alla ska vi dö. Och det är snarare än vad vi tror. Och det är väl lite vad den här låten handlar om. Att snart är vi där. Vid Sankte Pers port. Utan att vi vill det. Men det går ju som det går. Om man säger så. Inga trevliga typer. Inga trevliga typer. Ingen pärleport. Han skickar ner oss till Sankte Pers lillebror. Är vi redo? Då kör vi. Nej, för snabbt. Sorgligheten till
så mycket. When the screaming get too close, it's growing out of the walls. I'm running to the ocean, surrender to the roar. It makes me disappear for a moment. I am here, strong winds always help me keep my balance. My knuckles turn white as I hold in the line, but I found it somehow, and I'm never letting go. And your eyes burn
Jag vet inte. Tack för att ni lyssnar. Vi är MLP och kurs 3. Nej, men jag hade tyckt att det, men det kanske man kan ta sen. Men jag hade tyckt att det var lite trevligt att bara så här, ta en namnrunda. Och så får vi applådera åt varandra. Eftersom ingen annan kommer göra det. Ska vi göra det nu? Ja. Då kan jag börja. Ska jag köra? Till vänster har vi Gustav Harborn. Tack, tack. Bredvid Gustav har vi Hedvig Olsson. Kristoffer Sand. Linnea Ljungblad. Jesper Jonasson. Simon Holmberg. Klara Goliger. Fredrik Serholt. Och jag heter Hannes Boryd. Ja, tack för oss och tack för de här 3 åren. Som sagt, blod, svett, tårar. Nu kör vi. It's not the quiet I can take. It's not the light on my mistakes. It's not the garden in the rain. It's not the love that I felt in vain. It's not the hours spent inside. It's not how time and moments slide. It's not what to do. No, I just suffer from 22.
Tack så mycket för oss. Tack för att ni har Tack så mycket. Tack. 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 Vad tror vi? 2 miljoner plays imorgon? Kanske?